Hej och välkomna till Play One Legacy. Idag ska jag spela Project Zomboid. Påbörja mitt spelande. Det här tror jag kommer bli en utmaning för mig. Att jag ska försöka hålla en softly spoken video. Och spela ett spel som lite... som pockar på stressen lite grann. Vi kör ett solospel. Den är rekommenderad att spelas multiplayer, men jag har inte riktigt lärt mig spelet än. Jag har gått igenom tutorialen, jag har testat multiplayer och jag har testat lite solo för att för att du ska slippa se när jag håller på och liksom testa mig fram. Jag kommer fortsätta testa mig fram, men okej, jag tar en random figur här. Eller att det spelar ingen roll vem jag är, jag tar en helt slumpmässig karaktär, eftersom man kommer ändå dö. Man kommer ändå slutligen dö. Det gäller att hålla sig levande så länge som möjligt här. Och there was no hope of survival. This was the day you died, tror jag det står nu snart. Fruktansvärt spel. Svårt att dricka kaffe till om jag inte hittar någonstans att hålla mig gömd. This is how you died. Står det visst. Jag är väldigt imponerad av spelet. Det är väldigt detaljrikt och det är väldigt... man använder kontrollen på ett väldigt på ett maxat sätt liksom. Det är svårt att lära sig kontrollen och att göra det liksom, särskilt när man kör med, jag kör ju inte med tangentbord utan jag kör med min Xbox-kontroll. Så kan man kolla så här till exempel i bokhyllorna, jag vill ha lite böcker. Jag tror man kan typ, det är lite som The Sims, man tar lite fiskekännedom, mekanik. Tänk att det tar ingen som är volym 5. Så tar vi ett sånt. Jag ska göra ett Word Search Magazine ska jag läsa. Ska vi se. Varför kan jag inte reada det? Jag kan inte. Varför ska jag ha böcker då? Det var elakt. Jag är analfabet. Då kan jag lika gärna lägga de här. Lägga tillbaka dem. Allting tar tid att göra också. Så att det är... om jag till exempel ska beväpna mig så tar det tid att få liksom beväpna mig med vapnet. Här har vi till exempel... Undrar varför de är blåmarkerade. Har jag inte råkat ut för förut. Kan det vara att... att jag är bra på mat kanske. Jag vet inte. Jag har aldrig provat att laga mat i spelet. Vänta. Om vi tar den. Vi tar kaffe måste vi ha. Crackers. Peanut butter. Det är klart jag ska ha all mat jag kan få. En tom kittel för cooking. Jag ska se om jag kan göra något med det här. Det finns ju jättemycket mat här. Jag tar till och med hundmaten med mig. Okej, då har vi stoven. Kan jag interagera med den? Turn on. Settings. Jaha, här kan jag göra grejer med. Här kanske jag får använda musen ändå. Ja, det får jag göra. Det var om jag inte kan. Vänta, jag gjorde någonting. Okej, vi provar igen. Har det timer? Den är på 400 grader. Vi tar på Celsius. På 200 grader har vi ugnen nu. Jag vet inte om det kan börja brinna.
trycka på cancel. Jag ska se om jag öppnar min... Kan jag göra något med shitten till exempel? Sätter den i ugnen. Ja, vi får se vad som händer. Det där gjorde jag lite för att testa. Till exempel om det kan börja brinna. Har jag något vapen förresten? Jag har inget vapen. Jag har bara en massa mat. Okej, men jag kanske ska äta lite. Jag börjar med det äckligaste så att jag har det godaste kvar. Nej, jag börjar med det godaste för jag kommer ändå inte leva så länge. Jag äter broccolin. Jag äter en halv broccoli. Jag vill se om... Okej. Ät hela då. Jag vill se om jag blir mätt på det här. Ja, där ser man, då kommer upp en symbol på att jag är milt mätt. De här moodles som det kallas, de är... Junk behöver jag nog inte spara på. Hårgelé, jag vill ju vara snygg. Där har vi en container, ett sykit. Ska se om jag kan, vad som händer om jag öppnar sykittet. Det här är lite som... vänta nu. Frågan är hur jag ska göra nu då. Nu är det här med knapparna. Där har jag en nyckel. Ja, det är ju den. Men hur öppnar jag en container? Jag vill lära mig det. Jag sa ju att jag inte skulle lära mig. Eller att jag redan hade gjort det. Det har jag inte. Jag vill veta hur jag öppnar mitt. Nej. Då måste jag bläddra ner till den igen. Kapacitet 5. Det finns nål och tråd där om jag lyckas öppna den. Där. X. Och kan jag lägga någonting mer i där? Kan jag till exempel, hur mycket får plats i den? Kan jag lägga, ska vi se om det är trovärdigt här då. Kan jag lägga sojsåsen i? Jag kan tydligen lägga soja i. Hur stor är den här containern? Vi lägger hundmaten där också. Okej. Okay. Då har vi den. Oj, nu flyttar den automatiskt. Ska vi se. Vad kan jag göra med... Nej, inte till floor. Okej. Jag ska se om jag kan göra något med den. Om jag kan interagera med den. Nej. Jag tänkte att man kunde göra något med sitt appearance. Men jag har fortfarande inte hittat något vapen. Har jag kollat igenom alla? Jag har en ice pick. Det blir bra. Equip primary. Sen tar vi... Ah, är det fryst mat? Om jag tar dem med mig så tinar de säkert upp. Man kan ta med sig en container. Till exempel så här. Ska se om det funkar. Jag vet inte om man kan gå runt med... Nu har jag fyllt skålen så att jag har vatten med mig. Och jag har en ice pick. Jag ska bara se, minnas hur man anfaller. Jag måste ställa mig i strafe-läge. Strafe eller strafe. Vänta, jag vill ha nyckeln. Den har jag. Okej. Okay. Jag har aldrig åkt något fordon i spelet. Och här har jag ytterligare någonting. Oh, jag har ju riktiga vapen här. Den tar vi primärt. Jag tar på mig mina militärstövlar. Såklart. Rep tar jag med mig. Jag har inte
Oj. Jag har inte provat att liksom crafta saker. Okej, nu har jag lite för mycket grejer med mig, ser jag, men fanny pack. Ett rumppack. Ta allt. Sätt geväret bak på ryggen. Nu har jag lite mycket grejer med mig. Men jag kanske kan använda mitt fanny pack. Till exempel, oh, nu är jag trött också. Jag har inte hunnit ut ur huset än. Men om jag har typ maten i mitt fanny pack, hjälper det? Okej, den är full nu då. Men det hjälpte lite kanske. Kan jag ha någonting mer där då? Hårskiljen, men jag behöver inte hårskiljen kanske. Den kan vi lägga på golvet. Vad är det mer jag inte behöver ha med mig här? Jag behöver inte ha med mig. Ska vi se, bandage har jag, vad bra. Vart är mitt syskrin som jag tyckte var så viktigt? Jag har liksom inget viktigt i den. Mixed vegetable, peanut butter, rope, sneakers. Varför hittar jag den inte? Ja, jag får ha det så här så länge. Har jag ingen... Finns det ingen säng i det här hushållet? Jo, det finns en stuga. Det finns en lillstuga. Här är en dörr. Här kanske jag kan resta. Jag måste ändå loota. Kolla. Ammunition. DE-pistol. Jag tar med det. Jag tänker att... Jag har faktiskt inte... Jag har inte testat att skjuta så mycket, men... Hur ska vi se? Om jag vill vila, hur gör jag då? Där. Varför kan jag inte det? Inte tillräckligt trött. Okej. Ska vi se om jag tar mitt rifle. Och equip in both hands. Så siktar jag och sen skjuter jag med right trigger. Är den laddad? Jag vet inte om den är laddad. Hur laddar jag? Där. RB. Okej. Nej. Varför kan jag inte ladda? Spring in i huset igen. Har jag inget att ladda med? Okej, men om vi stänger den dörren också. Hjälp. Om vi tar pistolen då. Vart är den? Nu börjar jag få panik. Equip primary. Den har. Så. Nu gör jag lite för att testa. Kom då. Kom nu, mina små zombies. Jag vill så gärna dricka kaffe nu också, men jag vågar inte. Jag tar lite kaffe.
Eller så går jag ut på baksidan. De kommer ta sig igenom dörren till slut. Okej, det är bara ett test. Varför kan jag inte skjuta? Nu är jag rädd också. Vänta, vilken är det jag skjuter med då? Men hjälp. Varför kan jag inte skjuta? Det här finner jag lite irriterande med spelet, att det inte är lite enklare. Att man inte får göra det lite enklare. Det är ändå ett spel. Jag kan sikta. Jag har ju magasinet i. Men det här är faktiskt jätteirriterande. Nej, nu dör jag. Åh, nej. Så dog jag. Jag kommer inte längre. Ja, ja. Okej, då tar vi en ny karaktär. Next. Random. Next. Då ska jag vara den här mannen nu då. Den kan jag ha som vapen. Jag har lärt mig i tutorial. Jag kan bara trycka på X. Var med bra att ha en can opener. Sån där. Sån kan vara med om man behöver. Så. Beväpnad med en spade. Bok, comic, magazine, newspaper. Så, vi ska se om den här snubben kan läsa då. Vi läser en bok, va? Det tar sin lilla tid, men det är viktigt att stå och läsa nu. Okej. Vi kan börja med något enklare kanske. Ett magazine. Läs den. Sen tror jag man tillgodogör den på något sätt och antar att man liksom, just det, man kan se hur hög level man har i olika saker. Jag skulle vilja kunna använda skjutvapen bättre. Då har vi läst den. Bra. Vi ska se här. Här har vi skills. Han är bra med yxa och grejer. First aid är han bra på. Han är inte bra på... Jo, han kan aima. Han är stark. Ska vi se, har han fått något mer genom att läsa? Verkar inte så. Vi tar det om tid finnes. Okej. Här var en trappa.
Så att man är tryggare på andra våningen om det är huset man börjar i. Ta med mer litteratur. Ta med den också. Och hur man använder generatorer. Hur man syr. Vi ska se. Hur duktig var han på cooking? Inte alls. Så det är ingen idé att ta skillbook 2 där. Antar jag. Fanns någon mer? Ja, vi tar. Jag tar med allt sånt som jag antar att man kan använda för att bli bättre i någonting. Men jag skulle vilja veta, om jag läser, vad kan jag bli bättre i då? Är det typ random eller är det bara att man läser för att den feature man kan göra bara i spelet? Vi ska inte ha med några leksaker. Det här är sorgligt. Vart är mina barn? Vart är barnen? Jag kan ta med... Jag vet inte vad man gör med såna här. Nej, så om jag inte vet vad man gör med såna här, varför ska jag ta med dem då? Det var inte mycket kläder ni hade. Den ska jag nog ha på mig. Det känns som att den ger lite mer skydd och isolation, och det är viktigt att ha nu. Så, nu har jag lite mycket grejer, men det kan vi lösa genom att läsa lite, tänker jag. Så, nu stänger vi in oss här och har en trevlig stund i läshörnan. Jag bara antar att man, om jag läser den här till exempel, hur man använder generatorer, det är ju, känns som att det är ändå en skillbook. Men jag läser igenom allt jag har. Det kommer ta lite tid. Jag vill veta om det är så som i The Sims, att jag liksom går upp i level med massa grejer. Och frågan är hur... Kan jag läsa den igen? Ja, men det vill jag inte göra. Cancel. Vi lägger den på golvet. Vi lägger den i hyllan. Jag vill att den ska vara, att den consumas när jag har läst den. Så vi ser hur det blir med magazine om den försvinner. Jag tror att Crossword Magazine försvinner när man har läst igenom den. Ska vi se. Ja, den försvinner. Vi tar en sån då. Nej, nu avbröt jag. Måste jag börja om då? Ja, då struntar vi i den. Jag tar någonting som går snabbt att läsa. Det går inte snabbt att läsa newspaper. Sheet of paper, också litteratur. Jag vet inte. Boredom reduction får man. Stress reduction. Men nu ser jag. De har en funktion så att jag kanske har med dem. Om man får panik så kan man använda dem. Can be used as an improved... Improvised curtain. Ah, shit.
Nej, den behöver jag inte. Så. Ja, det var bara det pappret jag behövde bli av med. Ska vi se. This book gives you an XP multiplier for the level 1 to 2 skill. Teaches recipe make metal walls. Okej, okay. Det där är lite överkurs. Börjar det bli natt. Det är inte så svårt att överleva i det här spelet om man håller sig liksom inomhus. På andra våningen kanske. Vad har vi här då? Painkillers. Kan vara bra att ha. Här var köket, ja. Här har vi också såna här hyllor som vi ska loota. Duct tape är alltid bra att ha. First aid. Hammer. Jag har den i bältet. Så. Okej. Jag har inte direkt något bra vapen. Eller? Vi tar screwdriver. Hammaren gör mer skada. Den tar vi. Equip our primary. Innan vi går ut i världen. Jag är lite overcumbered, eller vad det heter. När man, oh, men måste det vara såna horder med zombies. Det här kan jag inte hoppa över. Försöka gå lite lugnare. Någon som har barrikaderat sig. Men jag vill komma in. Det är någon som är där inne. Nej, jag kan inte ta mig in där. Oj. Ta det lugnt. Nu har jag panik. Törstig. Någonting som är som en kopp varmt kaffe. Det var öppet. Ibland är det låst när man går in i andras hus. Går upp. Hoppas att det inte är några zombies här. Ett badrum så jag kan dricka vatten. Just nu behöver jag vatten. Här. Så. Fyll den här tumblern. Och också drink. Nu är jag helt lugn tydligen. Okej. Okay. Vi lootar lite. Vad har vi här då? Här har vi... Nu kan vi kolla runt lite. Här har vi... En bok. Vi tar med oss... Vi ska äta lite. Vi tar lite... Jag ska se om jag kan... steka lite bacon i köket. Det skulle vara bra att lära sig liksom hur man gör vissa saker. Interagera. Stäng de här.
Okej. Kan jag interagera med spisen på något sätt? Fill, wash, drink, turn on, settings, carpentry, det är om jag ska bygga i december. Turn on. Okej. Om jag då tar min sån här stekpanna. Vad jag nu har den. Var är stekpannan? Där, frying pan heter det ju. From bacon. Så. Och hugg ner den. Så är det, ja. Jag tycker det är jättesvårt att komma åt rätt knapp. Så. Vad har du på dig då? En blodig polo. Den tar jag faktiskt på mig. Where? Och... Nej, jag behöver inte ta dina strumpor. Men jag ska ha ditt gold necklace för det är coolt. Vad man nu ska ha det till. Men har jag kuckat min bacon nu? Vad är det som händer? Lite butter. Lite random. Men hur gör jag nu då för att få igång? Drink settings. Det här var lite... Okej, jag tar lite banan. Turn off. Jag interagera med spisen, tack. Jag tar maten då, men vad hände med min fresh uncooked? Varför kan jag inte göra något med den då? Inte fridge. Place item. LB rotate left. Oj, där har vi den på golvet. Hold plus move left joystick position. Men det här är ju jättekrångligt. Varför kan jag... Varför är det så krångligt? Åh, vad irriterande. Jag får försöka äta fresh food då. Jag äter lite kött och bara se. Va? Inte move to. Jag vill ju äta det naturligtvis. Ät en sån. Baloney. Är det rått kött av något slag? Nej, mår du bra av. Så. Luta bordet. Beer can. Vänta, vad står det? Törst och hunger. Bra, chips. Cigaretter tar ner stress. Och ta allt då. Vi lever i en sån värld. Där vi hellre röker än...
Det är ett väldigt långsamt spel det här, må jag säga. Och där ute står en zombie. Fanns det något mer här uppe, eller? Nej. Nej, det fanns inget mer här. Men vad ska jag... Jag menar... Det måste väl handla om att jag ska försvara mig så länge som möjligt. Och så länge inga zombies kommer in här så är det väl... Så är jag väl safe. Det kan ju inte... Alltså, vad går spelet ut på? Ska jag överleva så länge som möjligt eller ska jag döda så många zombies som möjligt? Om jag ska överleva så länge som möjligt så är ju... Mitt mål att hålla mig lugn. Kan jag göra något med TV:n? Just nu så... Jag kan ju läsa lite. Sån radio. Ska vi se. Så. Vad kan jag göra mer här? Kan jag close curtain? Bra. Här har vi ett söndrigt fönster. Det känns inte riktigt bra. Oj. Kan jag gå upp på övervåningen och vila lite? Jag har nog hellre öppen dörr så att jag ser om något händer. Interact, rest. Se hur länge jag ska resta då. Det är lika bra att resta så länge jag kan. På något sätt ska man kunna flytta möbler och sånt också, men jag har inte fattat riktigt hur man gör det. Det är samma som med den där stekpannan som jag skulle flytta. Att det är någon... Va? Är jag skadad? Benbrott. Varför då? Ska vi se. Minor damage. Varför har jag det? Vad har hänt? Det sjunker liksom min... Ska jag göra lite squats eller? Okej. Burpees kanske? Push-ups? Nej. Nähä. Är det för att jag bär för mycket kanske? Som jag är skadad. Ät en banan då. Det hjälper alltid. Finns det någon... Ja, kan man öppna den här? Hur gjorde han nu när jag öppnade den? Okej. Okay. Kan jag slänga den då? Jag behöver inte den.
Ät lite fresh ham. Jag vet inte, nu har jag inte längre något benbrott, verkar det som. Vad bra. Vad märkligt att jag tog minor damage från ingenstans. Crouchar oss upp här med hammaren i hand. Så. Och så ska jag passa på att läsa lite skillbooks då. Inte vanliga böcker utan någonting som jag blir så att jag kommer går upp i level. Tailoring till exempel. Var är? Jag ser att det finns ligger bandage där i någon container som jag inte har plockat upp. Men varför kan jag inte ta den då? Nu då? Så. Det tog väldigt lång tid att läsa. Kommer jag lära mig då att göra metallväggar och metalltak om jag har läst den här. Det är bra. Så, då antar jag att jag har läst den nu. Jag ser, det borde ju stå already read. Okej, okay. Då kan jag flytta den dit. Jag har läst 8 av 220 sidor i den där boken. Vi väntar lite med den. Ska se. Flytta dem dit. Jag har ändå för mycket grejer. Nej, det var inte så jag ville göra. Jag vill bara bli av med dig. Så stänger vi dörren. Key. Det har jag aldrig hittat förut, men jag har däremot hittat liksom dörrar som varit låsta. Så att jag hoppas att den öppnar någonting. Det vore trevligt. Jag verkar inte vara skadad. Okej. Protection. Skills. Ja. Ska jag gå ut nu? Ska hitta ett annat hus. Stänger den dörren om jag behöver komma tillbaka. Mitt i natten, jag ser ju ingenting. Vad har vi här då? Ingenting. Ja, vad dum jag är. Varför går jag ut? Här liksom. Vi smyger runt lite här.
Oops. Can I close curtains? Close curtains. Vart är den någonstans? Kan jag inte göra det? Men okej, om jag... Om jag smyger iväg här då. I mörkret. Hoppas på att inga zombies är här uppe. Det är det man vet aldrig. Okej, nu kan jag äta lite igen. Tänker jag. Vi äter lite... Det är väl bra att äta sånt som är fräscht först kanske. Inte sånt som är canned och inte torrvaror. Grapes kan vi äta. Ät alla grapes. Bra. Baseball bat, är det bättre än en screwdriver? Vi ska se. Screwdriver har vi där. Den väger i och för sig mer. Sätt den bak på ryggen. Det kan vara bra att ha baseball bat sen när min screwdriver går sönder. Jag har läsglasögon på mig såklart. Kan jag göra något med spegel? Nej. Ta med newspaper. Ja. Ska vi se. Interact. Close curtains. Det gör vi alltid. Här kan jag sitta och läsa. Här kan jag sitta och läsa. Jag läser, fortsätter läsa. Jag har ju en meat cleaver. Men mitt baseballträ är tydligen fetare. Painkillers remaining. Nej. Vad kan jag göra med den då? Dismantle radio. Kan jag göra något med den? Nej, jag tror inte det. Jag lägger den på golvet. Struntar i den. Alltså, den får mig inte att överleva som i andra. Nu äter vi jordgubbarna. Här i hörnet. Och så läser vi... Fortsätter vi läsa om... Tailoring. Om jag gör så, fortsätter han läsa då. Ja, det gör han. Vi får helt enkelt vänta ut läsandet. Vad ska man göra med tailoring egentligen? Funderar jag på. Ja, man kan sy kläder kanske. Men... Kommer jag göra det? Nej, jag kommer nog inte göra det. Jag struntar i det. Det får bli en överkurs till senare. Vänta lite. Ska vi se vad det står.
Den ger mig en XP-bonus. Okej. Kan jag fortsätta läsa och kolla det här samtidigt då? Traits. Och sånt. Skills. First aid är jag jättebra på. Tailoring håller jag på att lära mig. Aiming, reloading fattar jag inte hur man gör tydligen. Man skulle kunna träna upp sin styrka. Det är ju ett väldigt... Det är ju ett simulatorspel. Mer än ett survivalspel. Jag simulerar en liksom zombie-apokalyps. Och det är väldigt långsamt liksom. Jag gillar ju själv den här typen av spel. Undrar jag kommer åt. Jag ska kolla på sidomenyn här. Om jag kan göra det. Nej. Flytta möbler. Kanske man kan göra det lättare med musen. Jag ska testa det någon gång. Då får jag använda handkontroll och mus. I så fall, jag använder helst bara handkontroll. Jag slutar läsa nu. Okej. Hur länge pågår natten egentligen? Funderar jag på. Oops. Den var jag inte beredd på. Det var bara ren tur att jag lyckades. Den tar jag på mig sen. Där har du. Får du stryk. Är TVn igång där borta nu eller har den varit igång hela tiden? Är du döden? Ja, nu. Blodbad här inne. Så. Okej. Den tar på mig istället. Var kommer de ifrån? Vad är symbol? Jag förstår inte symbolerna. Jag är törstig. Sen var det någonting annat. Typ stressad. Om jag öppnar där. Oj, de är för många. Om vi gör så här då. Titta igenom, vad har vi här? Jag behöver ingen klocka. Alltså key kan jag ta. Jag vet inte. Så. Jag behöver vatten. Fanns det någon toalett på andra våningen? Det finns inte ett rum här. Det känns som att det borde finnas ett rum här. Ta med den. Över vatten. Jo, jag har ju vatten förresten. Jag har ju öl. Vänta. Stå där så att du ser. Och så dricker du lite bärs.
blir du lite tipsig en liten stund och mätt. Så. Kom ni ifrån? Jag vill inte klättra ut genom fönstret för att det är lätt att råka skära sig då. Vi tar och det är dimma. Jag är på väg nu. Här har jag varit förut. Across the street. Behöver jag vila? Nej. Jag vill komma till... Jag vill hitta något. En annan location. Vad är det här? Man bankar sönder dörren. Nej, men jag kan inte smälla. Jag kan smasha fönstret tänkte jag säga. Nu är jag trött och sånt. Och jag behöver vila. Nu blir jag snart blöt också. Så. Undrar vad den där symbolen med varmt kaffe betyder. Behöver jag värma mig eller vad betyder det? Vänta, om vi stänger dörren här. Det här känns som ett safe house. Stress reduction kanske hjälper. Så om jag provar och ser vad som händer om jag läser en... Vänta, vad står det? Boredom reduction, stress reduction. Okej, om vi tar den. Och läser. Eller jag kanske måste vila den där lungan. I, som syns, jag måste kanske vila. Det är inte stress utan det är att jag är utmattad av att liksom ränna omkring. Okej, men om jag vilar då? Sover? Ja. Jag... Okej. Känns ju lite farligt det här. Så, nu är jag törstig. Men det är klart att jag... Hur kom du in? Jag är törstig, jag behöver dricka vatten, fattar du? Så. Fanns det en toalett här uppe? Nej. Vad var det här? Ja, de kan ju faktiskt vara bra att ha på sig. Varför har de aldrig någon toalett på övervåningen i de här husen? Jo, här har de ju det. Jag stänger dörren så blir det säkert jättebra. Wash. Alla kläder. Vi kan inte gå runt och vara blodiga. Men nu kommer jag bli blöt förmodligen då. Hoppas att de inte har tänkt på det. Men det känns som att det, allting är väldigt så här detaljerat. Det är viktigare för mig att tvätta kläder än att dricka när jag är törstig, verkar det som. Undrar om det finns någon poäng med att tvätta kläderna egentligen, eller om det spelar, alltså jag tänker det kanske inte spelar någon roll om man liksom
går runt och är blodig. Mycket kläder att tvätta i alla fall. Så, då har vi gjort det. Då ska vi se om jag kan dricka lite då. Fyll mina... Jag har tydligen empty bottle. Jaha, det var ölflaskorna. Eller? Smart. Sen dricker vi. Öppna dörren. Jag är beredd på att behöva... Crouchar vi. Dörren är smashad, verkar det som. Vad är det här för läskigt utrymme? Okej, vad ska jag göra nu då? Jag måste ta mig någon annanstans då. Ut i regnet, jag blir blöt här. Den här zombien har någonting. Typ en yxa på sig. Okej, jag ska testa en grej. Hand axe. Equip. Jag vill liksom smasha in en dörr. Okej, jag tar fönstret helt enkelt. Smash window. Climb through. Då behöver jag bandage. Nu. Har jag bandage? Nej, jag klarar mig. Slight damage. Light damage. Det är inte... Det är ingen fara, verkar det som. Det här var inte vad jag sökte efter. Detta är allt jag får. Ja, jag äter någonting. Här har vi också en sån som sänker stressen. Den här slänga upp i hyllan. Och så äter vi. Bara ät lite smör. Ät allt smör. Hur kommer du må då? Ja, du mår gott. Så. Jag vill hitta ett nytt safehouse. Det skulle vara kul att köra bil. Inget intressant. Vad finns det i soporna här? Kan man öppna den? Jag måste prova det. Nu testar jag lite. Varje gång jag testar lite så är det... Nej, det är bara garbage bag. Move to garbage. Så. Här har vi ett hus. Kan jag öppna det? Yes. Crouch. För gardinerna. Close curtain. Så. Känner jag mig säkrare. Okej. Ska se, ät någonting. Ät den bananen. Och ät. Så strawberries, det är lika bra. Lika bra att äta allt på en gång.
bara glufsa i sig. ska vi se. Cigaretter tar vi med oss. Lim. Bleach. Unhappiness. Oj, man kan dricka blekmedel. Här ser man ju. Glue used in improved firearm and melee weapon repairs. Ja. Turn on. Settings. Ja. Lika bra att passa på att dricka när jag ändå är här. Så. Close curtains. Ska se bara om jag kan göra någonting annat. Uppenbarligen inte. Close curtains. Rota lite. Fortfarande inte hittat någon. Just nu så behöver jag inte dra på mig mer. Jag är inte särskilt stressad eller något heller. Close curtains. Så. Batteri kan vara bra om jag någon gång hittar en ficklampa. Nej, den här går ut. Den dörren. Close curtains. Så. Men jag tror att varför inte ta och öva på min styrka lite. Boredom. Okej. Så du är uttråkad i den här zombie-apokalypsen. Hur var det man gjorde nu? Nej, just det, jag interagerar. Nej. Jo. Så. Exercise där. Göra push-ups. Det är bra. Träna. Vad betyder den där? Jag vill veta vad det betyder. Rykande kaffe med blod. Vad betyder den symbolen? Det är något jag får kolla upp sen. Boredom. Då ska du läsa en magazine. De här kan jag ta och slänga på golvet och så kan jag läsa. Den kan vi köra. Så. Försvann den där rykande koppen nu? Är det boredom? Verkar så. Varför har jag ett elektronikmagasin volym 4? Den är alldeles för svår.
flyttar den till golvet. Och vila lite om vi stänger dörren här. Nu har jag sånt här benbrott igen. Det är för att jag har för mycket grejer. Om jag cancelar den då. Ställer mig upp. Kan jag öppna den? Ja, det kan jag, för jag har en can opener. Vart tog den vägen nu då? Är den på open där? Ät den. Ät allt. Glufsa i dig. Unhappiness går upp. Ska vi se om jag kan göra något åt. Det måste väl vara för att jag liksom finns det något badrumsskåp med lite painkillers eller någonting? Nej. Oops. Oops, jag har ju inget vapen. Equip, primary. Åh. Ser inte vad jag gör. Nu blöder jag också. Döda den här då. Kom igen nu. Så. Stäng dörren. Ta på bandage. Så. Okej. Nej, jag ska inte hålla på med det här nu. Känns det läge att resta här nu? Jag måste. Jag är andfådd ju. Kan jag inte sova? Not tired enough. Grab corpse. Oj. Nej, den skulle jag inte göra. Corpse. Vart tog den vägen då? Nu håller jag på att bära runt på liket. Vart är den? Åh nej. Släng den. Vart är den? Can look, beer can, battery, hammer. Varför bär jag runt på ett lik? Vart... Vart är det här liket som jag bär runt på? Medical scrubs to the medic sweater. Där, corpse. Move to floor. Herregud. Håller jag på med? Gör aldrig om det där. Finns det något annat sovrum? Här. Stäng dörren. Finns det pain? Kan jag använda painkillers? Hjälper det? Painkillers? Take pills. Så, hjälpte det någonting? Nej. Nej, då försöker jag ändå resta. Nej, vänta. För att bli av med lite... Vad är det här? De kan ju...
De är inte equippade. Varför har jag dem? Flytta dem till golvet. Ja, bra. Nycklarna väger ingenting. Så vi tar lite... Vi öppnar den. Så att vi kan äta den. Ät allt. Bli mätt. Bli av med vikt. Så. Ät gärna. Drick gärna det här också. Så. Blir du lite full och god. Ät lite. Ja, jag har ätit för mycket. Okej. Okay. Men det är bra att det finns en sån. Jag kan äta lite chips i alla fall. Det är inga problem. Då gäller det bara, då kan man ju trycka i sig mat. Typ när man hittar det. Och slänga sån här. Jag antar att man kan använda det för att fylla med vatten och sånt. Men... jag skulle vilja veta vad jag ska göra av med min very minor damage. Om jag kan treata det på något sätt. Men det verkar inte så. Kan jag resta? Kan jag sova? Boredom. Okej, okay. Då tar vi och läser en bok eller något. En serietidning, en magazine kanske. Läser den. Så att vi har roligt. Det är viktigt att ha roligt när man flyr ifrån zombies. Vänta nu, den är en grön pil på boarden. Betyder det att man sänker den? Kanske är det betyder. Ska vi se. Fanns det någon mer mat? Ät ice cream. Jag tänker att det är ju lika bra att äta sig mätt. Ta med lite såna här grejer. Okej. Okay. Jag vill gärna ha mitt baseballbat som mitt primary vapen just nu. Och här fanns det. Drumsticks. Nej tack. Kan jag köra den här bilen? Kan jag laga den här bilen? Va? Men jag vill ju köra den. Inte mechanics. Okej. Nej. Vänta, vart ska jag nu?
står ju också en bil. Varför kan jag inte gå in? Kan jag gå in från andra hållet då? Nu är det den här symbolen med kaffemuggen igen, som jag inte förstår. Vi ska gå runt och rota i soporna. Här. Jag mötte inte en enda zombie på vägen. Stänger vi alla gardinerna. Stäng gardinerna först. Så. Ska vi se. Där fanns fräsch mat. Drick upp mjölken. Ät pickles. Ta tid att dricka en gallon med mjölk. Ät pickles. Ät hot sauce. Ät lite cereal. Kan jag inte äta allt? Okej, nu orkar jag inte mer. Tar vi med den då. Så. Jag kollar frysen senare. Det blir väldigt mörkt här nu när man har dragit för alla curtains. Men vi lever i en apokalyptisk värld där elektronik tycks fungera. Så. Kanske jag nästa gång kör det här online. På någon server. Tänker att det kanske händer lite mer då. Vad är det jag behöver nu? Jag behöver liksom vila på något sätt. Kan man göra det? Alltså på ett sätt som gör att den här lungkapaciteten går ner. Som att det händer liksom ingenting när jag försöker vila. Eller måste jag vänta ut? Jo, det händer faktiskt. Den går ner. Det tar tid. Vänta, jag ska se om man kan öka på här uppe.
få benbrott igen av någon anledning. Är det för att jag har för mycket grejer? Jag fattar liksom inte vad det kommer av. Och ibland så har man liksom, även om man gör sig av med grejer, så är det som att plötsligt är det tyngre för en liksom. Men vi kan slänga den. Tumblr, vad är det? Jag vill inte ha den. Den kan vi slänga. Släng dem. Ändå har jag för mycket grejer. Klart, det är ju i och för sig svårt också att bära. Bära allting. Jag behöver alla de här grejerna. Går vi till nästa hus. Det går inte att slå trädgårdstomten. Om jag bara går stilla över, sänks min lungkapacitet då? Så jag vet inte vad man gör. Hur man lugnar. Är det stress eller är det liksom min stamina? Vad kan jag göra åt det? Okej. Nu har jag bär tydligen alldeles för mycket igen. Fast jag har liksom inte lyft upp någonting. Men är det typ att jag bär... Okej. Så, nu blöder jag. Då ska vi se... vad är det jag ska göra då? Inte den. Den. Oj, jag behöver... Jag behöver någonting. Jag behöver liksom bandage. Den vet inte om det hjälper. Kan prova. Nej. Det finns ju ingenting här. Nu har jag bara rivit upp. Jag måste ta hand om det där. Vidare till nästa hus då. Smärta. Och blod. Kom igen nu. In här. Åh nej. Nu är jag törstig också. Det var öppet. Okej. Det blev i alla fall inte mer blod. Pistol. Ta med den. Så jag vet att jag har för mycket på mig. Men ja, jag behöver painkillers. Så. Bara. First aid. To mute sneezes. Det är inte det jag behöver. Jag behöver
någonting mot... Alltså jag behöver bandage. Finns det inga bandage? Kan man rengöra sår om jag... Wash yourself. Hjälper det? Mot infektionen menar jag. Kom igen nu. Okej. Infected. Okej. Just nu så behöver jag hitta medicin. Kanske inte rätt hus för det. Jag borde ha passat på att druckit vatten där när jag var vid huset. Det här ser ut som ett stort hus. Något slag. Typ garage. Okej. Jag behöver komma in någonstans. Alla zombies i världen just här. Nu är det kört. Nu är det kört. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Nej. Hjälp. Åh nej, det är så kört. Även om jag kommer in här nu. Så kommer ju alla följa efter mig. Men jag kommer inte in. Jag kommer inte in. Nej. Nej. Sluta. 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 Åh. En dag 17 timmar. Jag dödar 10 zombies. Det var allt för den här videon. Tack för att du har tittat.